Det känns lite overkligt när jag tänker tillbaks på det. Det börjar sjunka in nu liksom. Och var väldigt, väldigt spänt där i slutet precis innan jag fick reda på att jag hade gått vidare. Jag visste inte alls vad som skulle hända. Det kändes som att vad som helst kunde hända då. Sen att jag gick vidare var ju, det var en sån otrolig lättnad. Så att jag var ju hur glad som helst. Det känns som en sån här moment som jag alltid kommer komma ihåg resten av mitt liv. Just den här väntan precis innan jag fick reda på att jag hade gått vidare. När det stod mellan mig och Alcazar. Jag var så här, det kändes som att det kunde gå hur som helst. Jag var förberedd på vad som helst. På att jag skulle kunna inte gå vidare. Eller gå till andra chansen, då kom jag vidare i och för sig. Men jag var förberedd på att inte gå vidare direkt. Det känns som att det kommer bli tuffare i Globen. Det är så många bra låtar. Starka låtar. Bra artister. Men väldigt olika genrer. Och typ av låtar. Så att det är svårt att jämföra, men jag vet att det kommer bli tufft. Och jag vet inte alls hur det kommer gå, men jag kommer göra mitt bästa, så mer än det kan jag inte göra. Liksom. Göra min grej. Bli ett med musiken och få fram, leverera den här känslan som jag fick första gången jag hörde låten. Jag var jättenöjd med numret. Det var precis som jag ville att det skulle vara. För jag tyckte det passade låten och själva känslan. Allt ljus och kläderna och allt det där. Men jag kommer ju såklart ändra någonting till Globen så att folk får se någonting nytt. Men jag kommer inte ändra för mycket för att jag vill behålla den här känslan som jag hade förra gången. Jag lyssnar ju väldigt mycket på min syrra och på min familj. För att jag vet att de alltid är ärliga. Så att, och de tyckte det var bra. Tyckte att jag, speciellt andra gången sa de. De tyckte det var bra så att jag tog till mig. Blev glad såklart.